God morgon och välkomna till Uppsnack Stryktipset. Hur är läget, Limpan? Ja, men det är väl bra tycker jag. Det är alltid roligt när vi ska prata upp matcherna. Jag har väl en lika bra form som Fulham för tillfället. Det vill säga, man ska inte snacka om det är dåligt hit och dit, men det är ju mycket tur självklart när man tippar. Men vi har inte haft någon tur på slutet. Nej, men på topptipset så gick det bättre i veckan i alla fall. Där fick du cash in 5600 kronor, gav ditt 972 kronors system. Det var ju skönt. Ja, absolut, lite... Plåsupsåren. Ja, men det kan man faktiskt säga, för det, allt gick emot både dig och mig i, på stryket senast. Då. Men det är nya givar och det är det som är så roligt. Nu kör vi. Ja, exakt. Jag landar på 9, du landar på 8. Det är skönt att det kommer, att man får revansch en vecka efter. Liksom, så absolut. Man får gräma sig i ett par dagar och sen så är det bara på igen. Ja, men vi har också varit med många gånger när vi har haft 11, 12 och snuddat på 13 där. Och nu var det en man ska aldrig ta ordet katastrof i munnen, men det var mindre bra. Så ja. Nu får vi skärpa oss, du och jag. Nej, verkligen. Men en som ska hyllas, det är Jonas Weimer. Han satte 13 rätt som gav 96 000 och han satt ju faktiskt på kryss 2 där i Newcastle United, så hade kunnat ge en halv miljon om Newcastle hade kunnat lösa krysset där, men United blev ju lite för starka där på slutet och fick in tre kassar, så det var väl ingen snack om saken. Nej, det var väl lite tur för dem då, att göra tre mål på slutet, men Weimer, han har Everton-form och vi har Fulham-form, så att, vi måste skärpa oss. Helgens rad, matcher från Premier League och Championship, framförallt Championship. Det är spelstopp på lördag den 24 oktober och det är 12 miljoner jackpot. Och vi kör precis som i vanlig ordning, vi snackar upp tre heta matcher, vi går igenom våra spikar och skrällar och kanske berör några andra matcher som vi tycker är intressanta. Och en match som såklart inte går att missa nu på lördag är ju United-Chelsea, Manchester United-Chelsea. Och vad kan vi säga om den matchen, Limpan? Två lag som kommer från CL, Champions League. Ja, absolut. Det är ju två lag som man på förhand vill ha upp i toppen. Man förväntar sig att de ska vara i toppen. Det är två topplag så att säga. Men United på 15:e plats, Chelsea på 18:e plats, det är mindre bra. Du som United-fan ser att du tippar ju helgarderingar. Lite rädd för den här matchen. Om vi pratar Lampard kontra Solskjær. Solskjær tycker jag hänger lite löst. Jag måste säga det efter den här säsonginledningen. Och egentligen bara för att man vann mot PSG borta, som jag tycker är en fantastisk match där de försvarar sig väldigt bra, så tror jag att han får sitta lite längre. Annars hade han suttit väldigt, väldigt löst. Lampard då, om man pratar honom, han är ju en offensiv spelare. De gör mycket, mycket mål och han kan det offensiva spelet. De läcker som ett såll bakåt. De släpper in oerhört mycket mål. Det är 3-3 och det är 3-3 och 4-3. Det är lite ostabilt. Men den här matchen om vi pratar om. Jag tror ju att United kommer stärkt av vinsten borta i Paris, som är en fruktansvärt bra vinst. Ja, jag kan bara hoppa in där lite. Vilken insats. Ja. Och där kan vi snacka om spelare som tar chansen. United har blivit väldigt kritiserade för deras försvarsspel, de med. Men nu ställde man upp med en 3-5-2-uppställning och spelade med Shaw, Lindelöf och Tonsabe som mittbackar. Sen Alex Telles och Wan-Bissaka på ytterbackarna, och det var riktigt bra defensivt alltså. Ja, man pratade i matchen, så Lindelöf fick väldigt mycket ros och jag såg inte matchen själv, men ställas mot Neymar och Mbappé, då är det nog många som lägger i brallan, det kan jag säga. Den här matchen är svår. Jag tror ändå att United kan trolla sig ur här, för att Chelsea har ett dåligt försvarsspel. Jag tippar ett kryss, fast United har två raka. Förluster på hemmaplan, och det är inte vanligt. Men jag tror att de klurar ut här. Ja, och precis som du var inne på så helgarderar jag den här matchen. Och jag var faktiskt inne på kryss 2 först. Och det har väl varit mest för hur jag sett streckfördelningen. Chelsea stod i lägre än 27%, nu står man 27%. Och
Ja, alltså jag tycker att det här är en lite 50-50 match. Det är två lag som är mycket upp och ner. Manchester United har ju blandat gett den här säsongsinledningen men kommit igång lite på slutet. Slog ju Newcastle nummer 4-1 och stod för en, som vi sa, en väldigt fin insats mot Paris. Chelsea då, kryssade senast, tappade på något sätt vinsten mot Southampton. Och sen så spelade man ju även lika oavgjort mot Rennes i Champions League på hemmaplan. Du är inne på att backlinjen strular i Chelsea, visst är det så. Nu har man ändå fått in lite stabilitet i Martin Mendy som gjorde sin första match. Han höll nollan på direkten och stod för några fina räddningar, speciellt en riktigt fin reflexräddning. Och sen så får man in en riktig ledare i form av Thiago Silva som spelade igen nu då, efter skada. Ja, det gör att jag blir lite orolig för den här matchen. Alltså hade inte Mendy och Thiago Silva varit med och redo att spela nu i helgen så då hade jag nog gått mot Man United-hållet och hållit dem som favoriter. Men med en Werner som stod för en riktigt fin insats mot Southampton också så ja, jag tar alla tecken här. Jag är lite rädd för den här matchen, alltså helt klart. Ja, om man ska flika in och lägga till då med United som har, de har det turbulent, det här, hela den här soppan med Maguire och Buckley. Alltså det är ett svaghetstecken att man spelar, att man inte spelar samma elva vecka ut och vecka in som de andra topplagen gör. Utan jag tycker att man blandar och ger för mycket sitt försvarsspel och det blir ingen stabilitet. Speciellt om man har bra spelare, då blir man osäker. Man måste få veta om man spelar eller inte och kanske ha någon som är in och ute i laget. Men det här är någonting de måste lösa i United för att ta stegen upp då och i tabellen där de ska vara. Men det är ju ta dit. Inför matchen så ser United ut att få tillbaka Maguire som hade skadebekymmer mot PSG. Bailly lär saknas även denna match. Cavani, det vore jättekul att se honom i match. Han börjar närma sig startelvan och eller framförallt truppen då. Jag kan tänka mig att han sitter på bänken den här matchen och beroende på matchutvecklingen kanske får ett par minuter. Martial fortsatt avstängd. Han har efter den här matchen en till match där han inte får vara med. Och Pogba har ju bänkats några matcher nu rad och Jag kommer ihåg, vi var inne på det när de spelade hemma där mot Tottenham och förlorade, var det 1-6 eller något sånt där va? Jag tyckte att han bara spelade för galleri, han spelade bara för sig själv. Han tog konstiga dribblingar och var inte någon den lagspelaren som jag brukar se att han är, som han är i franska landslaget. Han får de verkligen putsa till för att när en sån spelare ballar ur i mitt tycke, då har man problem i United. Och där tycker jag man har fått se ett rätt tydligt tecken från Solskär när det kommer till laguttagningar. Han har ju verkligen stoppat in spelare som kämpar. Mot Newcastle såg vi Mata, McTominay och Fred. McTominay och Fred spelade ju även mot PSG. Så det känns som att han vill verkligen få in spelare som jobbar för laget. Ja, med all rätt, med all rätt. Men spetsen i Pogba är ju i mitt tycke för hög för att blunda för. Jag tycker att man ska jobba och göra allt man kan för att få igång honom och få ut hans potential. Absolut, jag håller med. Kanske kan andra spelare som gnuggar bredvid honom. Det var min roll när jag spelade fotboll. Jag fick gnugga och springa för andra duktiga och det är fotbollsspelare. de viktigaste spelarna, det kan bli ett lag. Det är många, många topplag som har haft gnuggar i mörker. En som jag tycker att vi ska nämna också är nyförvärvet Alex Telles som spelade sin första match mot PSG. Såg väldigt bra ut. Så han kommer nog ta över den här vänsterbacksplatsen helt klart. Avslutningsvis med Chelsea. Endast Gilmore skadad, annars har man hela truppen tillgänglig. Vad jag har sett i alla fall. Ja, vi går vidare. Jag spelar helgardering. Du tror på United eller kryss. Vi går över på match 3 på kupongen tror jag. Ska vi se. Ja, match 3 på kupongen. Fulham Palace, Limpan. Fulham Palace, jag hade större förväntningar på Fulham måste jag säga. Men de har inte fått resultaten med sig. De ligger sist med en pinne på 5 matcher. Det är självklart inte så bra. Man möter ett Crystal Palace som egentligen bara har Zaha framåt. Hade man inte haft honom då hade man också legat ner i botten. Jag tycker att han gör ju skillnaden i det här laget och jag är lite förvånad att han spelar i ett sånt lag som Crystal Palace som ni nu ursäktar. Han är en toppspelare i Premier League. Han kan spela ett bättre lag, men han är lojal
och stannar i Palace år efter år. Det, bara det tycker jag är en eloge. Men den här matchen, det är ångest. Mm. Jag vet själv när man ligger i botten och måste vinna. Mm. Det här ordet måste. Mm. Då kommer låsa sig. Jag tror att det kommer låsa sig fulla med den här matchen. Jag tippar kryss 2 för att man har en enorm offensiv kvalitet i Zaha. Och jag tror att den här uppgiften blir för mäktig för Fulham. Jag tror inte man börjar jakten uppåt i den här matchen. Tippar kryss 2. Mm. Jag följer dig. Jag spelar kryss 2 också. Håller väl Crystal Palace som ett starkare lag. Båda lagen kom ju från varsitt oavgjort. Båda lagen släppte in sena mål också. Så den var ju tung. Men Palace har väl haft en bättre start än Fulham. De har väl tagit, ska vi se, 7 poäng på 5 matcher. Samtidigt som Fulham har tagit, var det 1 poäng va? Men pressen är ju på Fulham helt klart. Och jag har väl inte blivit så imponerad av deras inledning när det kommer till själva spelet heller för den delen. Så Palace är rutinerade, man har en Roy Hodgson som vet hur man ska stänga matcher och frustrera sina motståndare. Problemet för Fulham har framförallt varit det offensiva spelet, och där är Crystal Palace stabila när det kommer till att stänga ytor och chanser för motståndarna. Så det känns som en målsnål affär där det mycket väl kan sluta oavgjort, men där spetsen är lite högre i Crystal Palace skulle jag säga. Så jag väljer att spela kryss 2 där. Lite truppinfo. Inga nya skador i Fulham. TT och Andersen fortfarande skadade. I Crystal Palace så saknar man Joran Ajev som har testats positiv för corona. Tompkins och Cahill är osäkra för spel. Det är två mittbackar. Cahill åkte på en ordentlig kiss senast. Såg den. Lewis Dunk som blev utvisad. Stopptid tror jag var till med. Men Butlern är tillbaka från skada också. Så jag skulle säga att det är väl inte några ordentliga nyckelspelare som saknas från föregående match för något av lagen. Så det behöver man kanske inte ha i åtanke. Men det finns lite skadebekymmer dock hos båda lagen. Yes, och så kliver vi in på en championship-match. Och det är väl ett toppmöte får man väl säga, Limpan. Ja, det är ett toppmöte, och jag tycker att om man börjar med Bristol City så ligger de där egentligen lite obefogat. De har inte spelat så bra som tabellen visar, utan de har fått med sig poängen och gjort mål i rätt minut för att vinna matchen och så vidare. De möter ett Swansea som är ganska snåla, som jag brukar säga. De har inte förlorat på borta plan. Bristol City då. Har inte förlorat på hemmaplan. Det här är en klurig match att tippa, tycker jag. Jag tippar ett kryss. Jag går mot Swansea, för de är inte så anfallsglada på bortaplan. Jag tror att ett kryss för dem räcker, om man så säger. De är glada för det. För det är ändå ett Bristol City som har en hyfsad form, tycker jag. Eller bättre form än Swansea. Det här är två lag som de vinner ibland, de förlorar ibland. De spelar oavgjort ibland. Det är inte riktigt stabilitet. Och ändå ligger de i toppen. Det tycker jag är bevisar att tyder på att det är en lite svagare championship-säsong den här gången. Det här året. Jag tror Swansea får svårt att vinna. Så därför har jag ett kryss då. Mm. Jag har ju helgarderat den här matchen. Jag tyckte det fanns lite värde på Swansea här. Jag ska se om det ser ut nu igen. 25% på Swansea, och det är rätt likt, rätt jämnt sett till oddsen. Bristol City står i 2,60, Swansea 2,80. Två lag som har inlett säsongen bra, som du var inne på. Skiljer 2 poäng mellan lagen. Bristol City har ju gått riktigt starkt med 4 vinster, 1 oavgjort och 1 förlust. Så nej, jag vet inte riktigt hur den här matchen kommer sluta, och tycker väl att man ska ha med 2:an just för att de står i så låga procent. Det skiljer som sagt bara 2 poäng mellan lagen, och ställningstagande. Ja, exakt. Jag satt och velade rätt länge på den här matchen faktiskt, men valde till slut att ta med alla tecken. Vore kul om Viktor Gyökeres kunde komma igång. Ja, spelat 2 matcher nu och
Har inte gjort något mål. Snackas om att han kan bänkas, men det vore ju riktigt roligt om han kunde få komma igång och vi fick igång en till svensk anfallare i England. Ja, det är målgörare utan rang, och det är så med målgörare, de måste göra mål. Det är bara det som gäller för dem. Mm. Så att jag hoppas ju självklart en BP-talang. Avslutningsvis så tycker jag att man ska ha i åtanke att Swansea är bra på bortaplan. Man har 2 vinster och 1 kryss på sina 3 bortamatcher. Endast 1 förlust på de senaste 10 bortamatcherna. Mm. Annars head to head, det har varit rätt jämnt. Bristol har vunnit 3, Swansea 2 och en oavgjord. Så det kan vara värt att se också hur procenten förändras inför spelstopp. Skulle det vara så att allt fler börjar klicka i Swansea, så kanske man ska lämna den. Men jag tycker att just i dagsläget så är det är det värt att ha med 2:an på kupongen. Yes, veckans spik. Ska vi se. Där har du tagit, ska vi se här. Får vi med allting i bild, sorry. Millwall. Ja, Millwall. Mot Barnsley. Yes. Jag tar Millwall för att de har mycket, mycket bättre form än Barnsley. Barnsley som har börjat riktigt dåligt. De har 3 poäng då. Det vill säga 3 oavgjorda på 6 matcher och 0 vinster. Millwall kommer stärkta från förra matchen, och jag tror att man släpper inte in Barnsley i den här matchen, utan jag tror att man vinner med 1 eller 2-0 i den här matchen. Och vinner Millwall så är man verkligen med uppe i toppen och krigar i tabellen. Där man ska vara. För jag tycker att det är ett välorganiserat lag. Ett offensivt skönt lag med jäklare namma. Jag har väldigt svårt att se att Barnsley kan göra någonting i den här matchen. Därför är det min solklara spik, och jag vill inte ödsla några tecken på den här matchen. Nej. Ja, Millwall har haft en jättefin inledning. Ligger ju 5:a här nu och chans på andra platsen om resultaten går med dem. Men jag har faktiskt valt att spela min spik på Sheffield Wednesday, jumbon. Men vi har varit inne på det i tidigare sändningar. Man ska komma ihåg att Sheffield Wednesday började med minus 12 och faktiskt gjort en rätt stark inledning. Och ja, det var vi inne på förut också, att det är inte bara resultat som är bra. Jag tycker att det imponerade med inställningen i truppen, att man liksom borrar ner huvudet och kör och tror på det istället för att ge upp på förhand. Nu möter man ett Luton som även de har haft en rätt stark inledning. Tappat lite nu på slutet, 3 förluster på de 4 senaste. Och inför den här matchen så saknar Luton 2 viktiga offensiva pjäser, Cornick och Collins. Och då tror jag att det finns en superchans för Sheffield Wednesday att närma sig de andra lagen ovan. Vinst nu och nu på lördag så tror jag att att det kommer spinnas på ännu mer med inställning och prestationer. Så viktig match för Sheffield Wednesday, det tror jag de känner själva. Ja, det här är ett lag som du säger, de jagar. De ska verkligen kappa. Jag tror också att de kommer klara sig. Mm. Det är en morot i sig bara jaga, komma upp på 0 poäng. Mm. Och de har ju 8 poäng på sina inledande 6 matcher. Jag tycker att det är ett genuint lag, så att jag köper det. Jag också spikar. Jag hoppas ju också att svenska folk ska gå i fällan och titta på tabellen och sen så ska de spela Luton. I dagsläget så tycker jag väl fortfarande att de är, ja, jag hoppas på att det ska gå, att de ska få en lite mindre procent, som står 57% just nu. Men vi får se. Och sen veckans skräll, så har du valt ett kryss, Limpan. Ja, jag har ju ett kryss. Jag har ett kryss i för sig på Liverpool. Man är ju dum om man tar bort Liverpool. Afterlife, vad händer med Liverpool efter Van Dijk skada? Jo, man börjar trolla lite backlinjen. Det är ett lag som förlorar sin ledare på plan. Nu vet jag att alla vet att de är omänskliga på Anfield och har självklart metan. Sheffield United, de har kryssat 2 matcher och förlorat 3 på sina sista 5. Det är ett obehagligt lag. Men de måste ha i åtanke att de förlorar med uddamålet hela tiden.
De kan mycket väl försöka stänga till en sån här match, och jag tror inte att man ska bara gå på en sån här match och tro att Liverpool bara vinner av farten. Jag tror att man kan, liksom Southampton förra gången, skrälla som de gjorde mot Chelsea. Jag utgår från att det blir kryss i den här matchen, men har ju ettan, för att man har ju en av världens bästa offensiva spelare i Liverpool. Mm. Jag lägger på krysset där för att det har ett visst värde. Det står till 11% på just nu då, på krysset. Man ska alltid gå in och spela matchen. Det är svårt att vinna Premier League även om man heter Liverpool. Jag tror att det kan bli en obehaglig överraskning för Liverpool. Ja, ja, exakt. Sheffield United som har haft en hemsk inledning, men som jag har blivit lite överraskad över att de gått så dåligt. De var ju så fina förra säsongen, så jag tror mer på det här laget, och det har varit mycket uddamålsförluster här inledningsvis, så det här är ett sånt här skede som skulle man kunna lösa en bra prestation här så kan det vända också. Så. Ja, men det är så här, Bristol City då. De har spelat dåligt och fått med sig poäng. Mm. Sheffield United har spelat hyfsat ändå, men ändå förlorar med uddamål. Mm. Då ligger man där nere. Jag tycker att det är ett bättre lag än vad tabellen visar. Man måste titta på hur de är som lag då. Mm. Jag har med krysset där. Jag har en viss känsla att det kan bli en tråkig tillställning. Mm. Och jag har valt Swansea som min skräll. De står ju 25%, så jag tycker att det är en godkänd skräll med tanke på att det är så jämnt mellan lagen. Jag har varit inne på det mesta, men vi kan bara gå in lite kort på det igen. Swansea är ett starkt bortalag, endast förlorat en match på 10 bortaplan. Man har haft en jättefin start och många duktiga spelare, bra konkurrenssituation, så nej. Jag helgarderar den matchen, men flaggar för 2. Om vi tittar på raderna, Limpan, så kan vi snacka lite snabbt om det. Vi har väl gått rätt lika, det skiljer lite tecken här och där. Men, ja, du går på Brentford, jag går på Stoke. Ja, exakt. Det var det jag tänkte på också. Mm. Där tror jag att Brentford har ju verkligen kommit igång nu med 2 raka vinster och börjar nosa på playoffplatsen, skiljer 1 poäng. De kommer ju såklart gå för direktplatsen efter förra årets haveri. Och Stoke, ja, men även de har en rätt fin form med 2 vinster och 2 oavgjorda på de 4 senaste. Absolut, de får man inte ta bort. Nej. Titta hur det ser ut på kupongen här. Stoke står i 35% och 3,13 samtidigt som Brentford står i 38% men har i favoriter hos spelbolagen. Ja, folk har svårt att ta ställning i den här matchen. Det kan det bli alla tecken. Därför är det 30% på rakt över nästan. Mm. Och annars så tycker jag att det är väldigt jämnt, som vi har tippat i alla fall. Norwich ska ju köra över Wickham. Ja. Wickham som har haft det riktigt tufft inledningsvis med 6 raka torsk och minus 12 på de här matcherna. Norwich har väl haft en aningen bättre start, 3 vinster, 1 kryss och 2 förluster. Klurig kupong tycker jag ändå. Det var svårt att hitta spikar, eller framförallt så var det svårt att hitta mer än 2-3 spikar. Liverpool är ju självklart favoriter, så den måste man väl ha med, och samma med Norwich och blir det mer Millwall, det är väl de som är lägst sträckade just nu, men känns som en spännande utmaning ändå. Det är många jämna matcher. Ja, man måste ju få med de här superskrällarna om man ska vara ensam på 12 miljoner. Och har väl svårt att se att det ska bli en sån utdelning här. Då. Kanske man får äta upp. Men det är för många jämna matcher här för att det ska bli någon superskräll någonstans. Mm. Men det blir spännande att se i alla fall. Vi har en riktigt skön helg framför oss annars också. Du ska ju kolla Leksand när det är El Clasico. Du hade missat att det var El Clasico. Barcelona-Real Madrid på lördag. Tror ni är klockan 3. Och sen så har vi ju West Ham, Man City, Djurgården, Sirius. Ja, roligt att Djurgården, Sirius är efter förfluten som Bergstrand och Kim och Tolle har. Så är alltid roligt att se Djurgården, Sirius. Mm. Sen då Arsenal-Leicester. Och Arsenal stod för en stark vändning igår när man låg under med 1-0 med vände 2-1 i Europa League. Malmö-Göteborg också. Shit. Vilken ödesmatch för Göteborg. Det går att åka till Malmö när de ligger så där dåligt till. Oj, vad ska de göra i Malmö? Det blir svårt. Mm. Jag nämnde till dig innan sändning, jag hade lite tajt om tid idag, så jag hann inte ta ut någon jätteidiot, men
kan ju bara nämna en rolig sekvens som en rolig intervju som jag noterade, och det var den med Wijnaldum tidigare veckan som uttalade sig om Van Dijks skada. Liverpool-utfältaren blev intervjuad i samband med Champions League-matchen, och ja, men då frågade journalisten hur reaktionerna har varit efter Van Dijks skada, och Wijnaldum förklarade då att spelarna i Liverpool har tagit det riktigt hårt, och så pass hårt så att de inte kan sova. Och det tycker jag är en sån jävla överdrift alltså. Det är såklart att man tycker det är tungt att en av de bästa spelarna i världen blir skadad i ens lag, och säkert en kompis till många, men att de har svårt att sova köper jag inte riktigt. Nej, jag tycker det är gulligt att han säger det, för det är ju, förstår man hur viktig han är i omklädningsrummet, och säkert en mentor för Wijnaldum, ja, vad vet vi. Ja. Han tår väl hårt i alla fall. Ja. Att de är båda från Holland också. Ja, så att det är gulligt sagt, men det är en liten överdrift, va? Det måste jag hålla med. Ja, det ska bli intressant att se hur Liverpool repar sig, och det är många intressanta frågetecken som ska redas ut i helgen. Vill ni vara med och spela Stryktipset med oss, så kan ni köpa andelar på Svenska Spel, och ni hittar oss på Spela Tillsammans, och så skriver ni in bettingstugan. Limpan erbjuder minst två system och jag erbjuder ett, och sen så har vi som tidigare nämnt väldigt skickliga spelläggare utöver oss. Som har bra form, enormt bra. Ja, verkligen. Dallebor satte väl 5 av 6 topptips igår, och 3 av 3 powerplay. Jonas Stryktipset och Andreas Stenberg har varit het, och Bobby med för den delen. Det är många i fin form. Dragskott kan jag lyfta också när det kommer till powerplay och bomben. Och sen avslutningsvis i helgen så kör vi ytterligare en omgång av Fantasy Sports med Bettard. Vi hade en rolig första omgång förra helgen, och vi tuffar på med en ny omgång denna helg. Och det är spelstopp redan ikväll, fredag 20.00 tror jag, i och med att det är en match redan ikväll i Premier League. Bettard går in med minst 2500 kronor, så se till och plocka ut lite sköna lirare som plockar poäng, så kan ni vinna de pengarna. Ja, Limpan, det är allt från oss denna veckan. Du ska upp till Borlänge nu. Jag ska sitta och gnugga på kontoret. Stämmer. Vi önskar alla en härlig helg, och så ses vi nästa vecka. Kämpa nu, kom igen. Yes, tja.